Ja, vi har gröna flaggor om och alla bilarna är ute och då väntar vi på klartecken på 30 sekunder. Skylten är redan upp här. Och då går ljuset där. Ja, det är 144 Rickard Persson som ställer sig igen. Han ligger i sist och då får de ju maximalt 4 plus 1, 5 poäng. Och då är det som så då att då är det 2 ner. Bergström och Roger Bergström. Så vi satt på Roger Bergström och kan attackera uppe på oss. Urban Westerström basar i mål.